Hösten 2019 påbörjade tre lärare, Christian Abrahamsson, Rebecka Lindberg och Vilma Sela, sina uppdrag som kommunlektorer i Svedala kommun. Kommunlektorn är en ny viktig roll och en del i utbildningsstrategi om vetenskaplig grund. Vår ambition är att utgå från forskning och vetenskapliga teorier i agerande, analys och beslut. Att utgå ifrån relevanta vetenskapliga studier, utmana personliga teorier och omsätta forskning i praktik. Utbildning strävar efter ett gott och nära samarbete med högskola och universitet för att förbättra vår förmåga att använda forskning som stöd för utveckling. Kommunlektorernas uppdrag är att utifrån verksamheternas behov stödja förskolor och skolor i arbetet med att utveckla undervisning på vetenskaplig grund. Och varje lektor har ett huvudansvar för satsningar, nätverk och projekt i kommunen. Men de har också omvärldsuppdrag där de deltar i projekt och nätverk med andra aktörer. Jag heter Rebecka Lindberg och arbetar som kommunlektor här i Svedala. Jag är förskollärare på Hattstugans och Rönnlövans förskolor och har en licentiatexamen i pedagogik. Jag heter Christian Abrahamsson och är lärare och lektor i Svedala kommun. Jag har jobbat i Svedala som matte och NO-lärare sedan 1995, först på Baraskolan, Spångskolan och sedan 2001 på Klågrundsskolan. Hej, jag heter Vilma Sela och jag arbetar som lektor i Svedala kommun. Jag undervisar i kommunens gymnasieskola som heter Nils Fredriksson utbildning. Vetenskaplig grund innebär att man söker stöd för det pedagogiska arbetet i relevanta och granskade vetenskapliga studier. Det kräver att man utvecklar sin forskningslitteracitet, det vill säga att man vet var man hittar forskningskanaler som har skolverksamhet som tänkt mottagare. Man måste också med en kritisk blick kunna bedöma om forskningen är relevant för verksamhetens behov. Slutligen behöver man också veta hur forskningens metoder, resultat och slutsatser kan omsättas i den egna praktiken. Lärarens praktiska kunskap är grunden i beprövad erfarenhet. Men det räcker inte. Den egna undervisningen måste på ett strukturerat sätt problematiseras, prövas och dokumenteras. Granskningen av våra erfarenheter behöver dessutom göras av andra lärare. Vetenskaplig grund och beprövad erfarenhet kompletterar varandra och är en förutsättning för varandra i det dagliga arbetet. För att utveckla undervisningen behöver lärare komplettera sina erfarenheter med kunskap från forskning. Samtidigt behöver lärare använda sitt professionella omdöme och sin erfarenhet för att värdera den kunskap som resultat från forskningen ger. Lärare använder alltså vetenskaplig grund i utvecklingen av beprövad erfarenhet och omvänt används beprövad erfarenhet när man tolkar vetenskaplig grund. Mycket av det som är viktigt i vetenskaplig grund är också viktigt i beprövad erfarenhet. Behovet av systematik med flera inblandade, vikten av att dokumentera samt att arbeta tillsammans i kollegiala sammanhang. Varför ska vi lägga tid på vetenskaplig grund? Ja, först och främst eftersom det står i skollagen. Men det finns också andra orsaker. Kunskapen om utbildning och undervisning utvecklas hela tiden. Om vi inte tillför nya kunskaper riskerar vi att försöka lösa problem, både nya och gamla, på samma sätt som vi alltid har gjort och med samma resultat. Ibland är erfarenhet helt avgörande för att lyckas, men samhället förändras och det kräver att vi stöder vårt arbete på bästa möjliga kunskap. Då behöver vi en vetenskaplig grund att utgå ifrån. Jag tänker att utmaningar kan uppstå när det gäller att finna, värdera och tillämpa forskning i verksamheten. Var kan jag hitta forskning som är riktad mot min verksamhet? Sen handlar det om att värdera det jag har hittat. Hur kan jag undvika teorier som inte är vetenskapliga och bedöma om forskningen är relevant för våra behov? När vi ska tillämpa forskningen behöver vi fundera på hur metoder och resultat kan omsättas i vår praktik. Det handlar om att ha ett vetenskapligt förhållningssätt där vi anpassar metoder till frågeställningar, systematiskt prövar, utvärderar, dokumenterar och kommunicerar erfarenheter. När vi letar efter relevant forskning för att genomföra ett utvecklingsarbete har vi två utmaningar framför oss. Det ena är att
all forskning är inte tillgänglig för lärare. Den andra utmaningen är att mycket av den forskning som publiceras är inte riktat mot lärare som målgrupp. Men det finns sammanfattningar där man som lärare kan gå in och hitta information och forskning, i princip det som man letar efter. Ett sådant bra forskningskanal är Skolforskningsinstitutets portal. Där finns många sammanfattningar av internationell forskning i många avgränsade områden. En annan är Skolverket som publicerar rapporter och sammanfattningar. Och sist men inte minst, det är kvotis.se. Ja, det är viktigt att man gör skillnad mellan att värdera studier och att granska studier. Den vetenskapliga traditionen innebär alltid att forskning granskas av flera instanser innan den publiceras. Det behöver vi inom skolan inte hålla på med. Vi behöver däremot värdera forskningen för att se om den är relevant för våra behov. Det är lätt att ta till sig forskning som man tycker passar en egna syften eller egna uppfattningar. Ungefär som att som man ropar får man svar. Men det finns några grundläggande krav som man behöver ställa när det gäller om forskning är relevant eller inte. Det handlar till exempel om vilken typ av samband som forskningen lyfter fram. Det är sällan direkta orsakssamband, utan snarare att olika företeelser korrelerar med varandra. Då kan man inte dra tvärsäkra slutsatser och finna enkla svar. Det är viktigt att titta på hur omfattande forskningen är, till exempel hur stort underlag den bygger på, eller hur lång tid som har studerats. En studie bör också ha stöd i annan etablerad forskning som den refererar till. Man bör dessutom alltid fråga sig om resultaten kan förklaras av kulturella eller strukturella skillnader. Många studier inom utbildning och undervisning är mer eller mindre kontextberoende. Efter vi har hittat och värderat forskning, då hamnar vi i den sista fasen, nämligen tillämpning av forskning. En sak som vi måste börja redan från början är att sammanfatta den här forskningen och gärna ha en lista där vi sätter alla viktiga forskningsrapporter som vi har hittat. Detta kommer att vara den vetenskapliga grunden till vårt arbete och det kommer att vara viktigt i planeringen och genomförandet och utvärderingen av arbetet. Forskningspotentialen ligger i 2S. Stödja och störa. Forskning kan stödja och bekräfta vår verksamhet, men det kan också störa. Det kan ifrågasätta och problematisera det som vi gör, vår undervisning och vår praktik. Rektorer och chefer inom utbildningen i Svedala kommun kan ta hjälp av lektorerna för konsultationer, föreläsningar, tidsbestämda projekt och uppdrag. Och vill du veta mer kan du besöka kvotis.se eller ta kontakt med mig eller någon av våra lektorer genom att mejla till lektor@svedala.se. Vi ses! Alltså det blir jättekonstigt.